Passionaten står här med ett stort leende. Vad säger man? Ja, vad säger man? Alltså, vi är... Jag vet inte riktigt. Det är svårt att sätta ord på det. Spelar Champions League nu och det är fantastiskt att spela klubben och fansen och spelarna här. Alltså, det är verkligen stort. Från det att Ricardinho skadar sig till fram till idag, hur har dina tankegångar gått? Mina tankar var att jag får visa att jag verkligen kan ta den här platsen och spela när Ricardinho inte kan spela så här. Så jag tycker att jag har visat folk att jag kan verkligen spela och starta och verkligen konkurrera min plats på vänsterbacken. Så det är jag glad över. Din egen prestation, jag och publiken med mig anser att du gör en fantastisk match. Ja, jag tycker jag är en bra match. Det är inget, jag vet inte, jag tycker att jag glänser inte på det sättet och så här, men jag är en stabil match tycker jag och det räckte så här långt. Om man tar just publikens betydelse, redan i matchens inledning så var det där du ja, avancerar på din kant så fick du pågå upp från sidan. Hur kändes det? Ja, herregud, det är stort alltså. Det är helt fantastiskt. Det är så viktigt med publikens stöd bakom sig. Det är det verkligen. Det märks man när vi spelar bortaplan och Salzburg spelar hemma match här. Det är stora skillnader. Så det är väldigt glad. Vi har så fantastisk publik. I den andra halvveckan så var du utanför plan. Konsekvens, vad som hände där? Jag vet inte. Det var knät som kändes som det blev tillit och var lite orolig för det. Men det var ingen större fara med det. Det var en liten smäll. När det är just en sån stor match, blir det mer att ens huvud talar till än att gå in och spela igen? Ja, det blir så där. Alltså, för mig var det viktigt att spela alla minuter som gick. Så jag är jävligt glad att jag inte bytt ut mig själv. Alltså, det är, stort grattis. Tack så mycket.